11.38. Vi skal forenkle helt enkelt, men vi ser nå at det finnes ulike variabler som vi må ta hand om. Det finnes x og y, a og b. Og, ja. Så det er ulike nå. Det er ikke bare siffror og x og sånne. Skal vi börja med a då? 3x plus 5y minus 2x minus y. Alltså addera och subtrahera. Den som vill att vi ska göra. Som ni ser finns x där och x där. Då blir det 3x positiv och negativ 2x. Då blir det x. Och sen vi har 5y och negativ y. Och 4y. B. Börja med A. Finns 4a här. Och ett positivt a där också. Då blir det 5a. Men däremot vi har negativ b. 5b och positiv 6b. Så tillsammans får de positiv 1b. Alltså plus b. Okej, nu har vi parenteser igen. Som vi har sagt. Parenteserna. Så vi multiplicerar in. Om vi ser negativ före så vi multiplicerar in nu till parentesen till varenda term. Okej, då börjar vi. Här vi 2 skriver vi om och sen negativ multiplicerar positiv 3b så vi har vi negativ 3b. Så vi har negativ och negativ 1a, så har vi positiv 1a. Sen förenklar vi 2a och positiv 2a. Positiv 2a och positiv a, det är positiv 3a. Sen minus 3b. I det nu då, så har vi som sagt, parenteserna, så den här, negativ 2. Det vill säga in till varenda term inuti parentesen. Skriver jag om 5x. Så är negativ 14 där. Därför att negativ 2 multiplicerar med positiv 7 är negativ 14. Så negativ 2 multiplicerar med positiv y så har vi positiv 2y. Och förlåt. Negativ 2 multiplicerar med negativ y. Det blir positiv 2y. Sen har vi den sista då 7y. Där vi klart. Vi ska börja med alfabetisk ordning. Så vi ska börja med 5x. Och sen y nu då. 2y här. Och 7y där. Här har vi 9y. Och sen det är bara 14 kvar där.